Söndag. Ja, tänkte bara köra en kort uppdatering läget just nu och så prata lite om funderingar kring mitt liv och framtiden och hur det är att vara liksom bonde och matproducent i dessa tider och lite funderingar kring hur man ska navigera eller orientera sig i den verklighet som vi lever i just nu. Jag har tänkt väldigt mycket senaste tiden och det är liksom en återkommande tema det här för mig. Hur vill jag leva mitt liv? Jag tycker det är en jätteviktig fråga att man ställer sig. Om inte varje dag så åtminstone några gånger per år. Man utvärderar lite. Hur är livet? Var är jag på väg? Är jag nöjd med så som saker är? Vad vill jag förändra? Vad vill jag ska bli bättre? Och vad kan jag släppa taget om på något sätt? Och apropå att släppa taget så såg jag, kom över en video på YouTube. Det var från Storbritannien. En kort 5 minuter de intervjuade eller följde med en bonde där som hade Hereford besättning, uppfödning tror jag, eller avel. Uppfödning av aveltjurar tror jag att han hade. Och han gick igenom sin gård och sin maskinpark och berättade allt som skulle iväg. Allt som skulle säljas för de hade bestämt sig för att ge upp eller lägga ner då. Han var för liten. Han hade 150 hektar och det räckte inte för att vara lönsam. Utan där han bodde behövde man vara åtminstone, eller ha åtminstone 600 hektar. 5-600 för att kunna räkna in sitt arbete och kostnader för produktion och allt. Men han sa någonting väldigt intressant som jag tyckte var bra. Han var trött på att kämpa och uppoffra så mycket av sitt liv för det här. Och nu skulle han äntligen på något sätt förenkla sitt liv och ja, tänka på sig själv och sin familj. Det handlade ju mycket om att göra livet lättare och enklare och mindre stress. Och jag blev jätteglad att höra det. För jag tror vi lantbrukare är väldigt lätt att vi känner en stolthet för det vi gör, vilket är bra. Men det är även en stolthet som gör att vi har det svårt att både be om hjälp när vi behöver hjälp, men också liksom lämna den här yrkesrollen som vi har på något sätt både fått ärva eller också klätt på oss själva. Bonde är ju något man är, det är en identitet och det är ett livsval som det heter. Så det är inget man bara gör utan någon djupare mening, utan det finns en djupare aspekt av det hela. Men det kan man ju inte leva på. Man kan inte leva på att enbart göra något som känns meningsfullt och viktigt. Det är en väldigt viktig del av att skapa ett liv som man är nöjd med. Som ger en glädje och där man upplever att man kan ha roligt i livet. Den här korta tiden vi är här på jorden, det är så otroligt synd att den slösas bort. Att vi kastar bort den på saker som ger oss oro och saker som skapar lidande och som inte leder till ett välmående, välfungerande liv helt enkelt. Och det är bara att se till mig själv hur jag mår när de stunder då lantbruket går lite sämre. Det är stora kostnader ibland och man vet inte om pengarna kommer räcka till. Jag hade lite av en sån fas här i höstas innan jordbruksstöden och så hade kommit in och behövde liksom ta och låna pengar från nära och kära för att få allt att gå ihop. Och man vet ju att pengarna kommer, men bara det där att marginalerna är så tunna trots att man har jobbat så många år med det här. Vi går in på nästan det 9:e året nu som vi går in i att ha det här arrendet och sköta den här gården själva. Men jag hamnade ju här 2010, så 14 år har jag väl varit med och byggt upp den här gården på något sätt. Men hans historia fick mig att tänka en hel del på det här med liksom livsval och hur jag vill leva. Och så kom jag att tänka på en sak som jag hör ofta. Och
som jag tycker är viktig att vi som matproducenter och lantbrukare tänker på. Det är ofta man hör en myt upprepas hela tiden, eller ett konstaterande som säger att bönderna är de som föder världen, liksom, att det är vårt jobb att se till att världen har mat. Men det tycker inte alls jag vi borde ha. Det ska inte vara vårt enskilda ansvar att människor har mat. Om någonting så visar det ju sig att marknaden och så som politiska beslut och policies är, eller designade dem, så är det ju ett tecken på att man vill ha färre bönder. Och man vill ha mindre mångfald, mindre diversitet inom matproduktionen. Man vill satsa på färre, få grödor. Ingen variation. Mera enformig produktionsmetoder, liksom. För det är det som är det mest lönsamma, tror man. Men det stämmer ju inte. Och bonden som går och tror och tänker att ja, men jag måste göra det här. Jag måste satsa på produktion och att växa och bli stor. För det är det enda sättet till lönsamhet. Det är det enda sättet att leva av det här. Det är det enda sättet till ett bra liv. Och dessutom så har jag en moralisk ansvar att liksom föda världen. Men det måste vi göra oss av med, den idén. Framförallt måste man fråga sig, vem är det som gynnas av det tankesättet? Vem vill att bonden ska tro det? Och man behöver inte tänka särskilt länge innan man kommer fram till att det är ju framförallt liksom livsmedelsindustrin, både uppflod och nedflod. Alltså både de som tjänar kopiösa mängder på att sälja syntetiska liksom konstgödsel till bönder och sälja preparat som man ska spruta på sina grödor. Att sälja konsulttjänster, att sälja dyra maskiner. Allt det här är ju liksom en stor industri som är beroende av att bonden går med på den här idén. Att du ska satsa stort. Storleken på det du gör som faktiskt är den enda faktorn som gör skillnad i om du kommer kunna leva det här livet du vill leva eller inte. Och vi har gått på det här. Alltså, det här sättet att ta fram mat, löftet om ökad matproduktion och löftet om ökad lönsamhet, det är ju 60 år gammalt. Visst, det har ju fört med sig otroliga fördelar med att behöver vara betydligt färre människor som jobbar med att producera mat. Människor kan ägna sig åt mycket annat. Jag läste häromdagen att någon hade räknat ut att 44% av mänskligheten på jorden, alltså antal människor, har en direkt relation till den här Haber-Bosch-processen. Alltså framställning av syntetisk konstgödsel. Vilket förde med sig då att skördarna ökade, såklart. Från och med 60-talet när man började introducera det här, eller liksom mer implementera det systematiskt då, att det här var sättet framåt. Det var ju så lätt, tänker jag, att gå på det, att vara liten familjejordbrukare och höra de här löftena om hur stora skördar man skulle få. Man visste väl inte att det man gav sig in på, det var ett produktionssätt när det gäller mat som blev ännu mer komplicerat och mekaniserat. När det blir både de två tillsammans, då blir det väldigt sårbart. För det betyder att när någonting är komplext, då kan man inte klara det själv. Då blir man plötsligt beroende av någon annan. Och den andra enheten eller entiteten då som man blir beroende av, det är ju den här industrin då som gynnas av att hålla lantbrukare fasta i den här produktionsmodellen, liksom. Man slänger alla pengar man har på att försöka se till att man får högre skördar genom att gödsla och spruta och allt vad det heter och allt vad man gör. Det är väl rätt i vissa fall att kanske göra så, men vi måste ju bära med oss idén om att vem är det som gynnas mest av att vi producerar mat på det här sättet? För det är ju onekligen en högre kostnad. När någonting blir mer komplext, då är det lätt för någon att ha en monopol på den metoden. Och det är ju precis det som händer. Det är ju ett fåtal företag som har monopol på framställningen av de här produkterna som man är så beroende av som bonde. Och då kan man inte alls påverka priset in, det som kommer uppifrån floden, så att säga. Och man kan inte
påverka priset ut heller när det gäller det du får in när du säljer. Eftersom där också är det ett väldigt fåtal företag som har raceat ner till botten när det gäller priset på mat. Deras story är att mat ska vara så billig som möjligt. Deras story är att människor ska på något sätt inte ens behöva tänka på att de handlar mat. Det ska inte märkas i plånboken. Vad gör det med statusen på mat? När man har ett jobb som inte betalar särskilt väl, hur mår man då? Har det jobbet en särskilt hög status? Det har den ju inte. Maten som vi äter har vi helt förlorat det sanna värdet på. Så det är en värderingskonflikt också som vi går igenom nu på något sätt. Eller en paradigmskifte när det gäller vad vi värderar, vad vi tycker är viktigt här med vår tid på jorden. Och mat tydlig är inte det. Och alla storföretag, handlarna då, grossisterna, deras mål är att också tjäna så mycket pengar som möjligt och skära ner på sina kostnader, så priset ut gentemot bonden blir då minimal. De erbjuder ju väldigt en förenkling för bonden, för vi slipper ju sälja allting själv och vi slipper sälja direkt. Vi slipper ha med jättemånga olika kunder att göra och så. På det sättet blir det ju en förenkling, men kostnaden av att ha det så, du kan ju inte påverka någonting. Du är fast. Du kan inte ringa din grossist imorgon och säga att nej, men jag vill ha det dubbla priset eller jag vill ha det här priset. För alla lantbrukare konkurrerar inom samma enformiga system, så på något sätt så slår ju vi ut varandra. Det är ju den mörka verkligheten. Och det är så tragiskt att det är det här systemet vi har valt och som vi har kommit fram till är bäst. För den är så otroligt trasig och den är så otroligt... den skadar så mycket. Den skadar inte bara människors liv, deras tillvaro, deras möjlighet till försörjning. Det skadar ju också så som vi brukar jorden. Miljöförstöring är fortfarande en extern kostnad man inte behöver betala för. Förlusten av matjord till exempel med intensiva brukningsmetoder är ingenting som man behöver betala för. Det är liksom nästa generations problem. Men det är viktigt att tänka på, för som bonde så är det lätt att, särskilt när man är ung, man vet inte riktigt vilket matproduktions, liksom vilken design vill jag ha på min gård eller min verksamhet, hur vill jag ta fram mat? Och vi har ju ett stort möjlighet att påverka våra egna liv. Så jag hade ju en livsmedelskontroll här på äggpackeriet i fredags. Den gick bra. Jag tror jag blev godkänd. Det lät så i alla fall. Jag minns att efter kontrollen, när den var slut, jag kände bara så här: nej, vill jag ha det så här? Det här är helt slöseri med resurser, för min del i alla fall. Jag vill ha ett enklare liv. Och det är också en sak med kopplat till framtiden liksom av mat och matproduktion och lantbruk. Som systemet då, både det politiska, kan jag säga, och marknaden faktiskt hade varit intresserad av att kunna uppmuntra människor som är intresserade och brinner för och vill ägna sina liv åt att ta fram mat till varandra. För det är det en bonde gör. Man odlar mat och delar med sig av sitt överskott. Väldigt basic. Då hade man ju försökt förenkla. Ett stort dilemma är ju att leva upp till alla olika krav och regler, föreskrifter och tillstånd som man måste ha för att ens kunna sälja någonting nästan. Grönsaker är väl det som har minst riskklass, men så fort du börjar hålla på med andra livsmedel som de animaliska då blir det plötsligt väldigt komplext. Så när man har ett väldigt byråkratiskt och komplicerat system som gör det väldigt svårt för människor att liksom känna att de kan vara delaktiga i matproduktionen, då blir det också ett väldigt enformig matproduktionssystem som man fastnar med, som man får som resultat av det där byråkratiska. Jag förstår såklart att man måste ha vissa regler och kontroller för livsmedelskontroller för att säkerställa att så att maten är säker att äta, såklart.
Man måste också börja allvarligt tänka på hur man kan förenkla systemet. Det ironiska är ju att vi tror hela tiden att vi håller på att utvecklas och att saker hela tiden kommer bli bättre, men vi är ju fortfarande fast i enformigheten. Så länge vi inte kan tänka utanför den här lådan så kommer vi aldrig kunna liksom lösa problem från andra håll än det här utstakade, det här liksom standardiserade, om man säger så, det här enformiga. Och då kan man ju säga att liksom hela, och då kan vi ju säga att liksom vi har fastnat, vi är liksom slavar under enkelspårighet. Det är det systemet vi har byggt upp och det är det systemet vi vidmakthåller och inte kan tänka oss att liksom töja på alls. Då blir ju liksom att allt fler leds in att tänka på samma sätt när det gäller att lösa problem. Och jag skulle ju vilja hävda att vi lever verkligen i en tid nu då vi behöver vara extra kreativa och extra uppfinningsrika när det gäller att hur vi orienterar oss och hur vi löser de problem som vi står inför. För många av de problemen är ju faktiskt resultat av ett sätt att göra saker på. Oftast liksom ett trasigt system. Så tänker vi då att vi ska lösa samma problem med samma sätt att tänka på och samma system som faktiskt har varit ursprung till de här problemen, då tror jag det inte finns något hopp för oss alls, om jag ska vara helt ärlig. Så många olika problem betyder att vi måste tänka på många olika sätt. Vi måste ha en variation, vi måste ha en mångfald av problemlösningar liksom. Det hjälper inte att lösa problemen genom att vi behåller ramarna, utan vi kanske måste utvärdera varför har vi de här ramarna i huvud taget och hur kan vi förenkla liksom för fler att få vara med och lösa de här problemen. Så det här innebär ju också på ett personligt plan för oss att vi måste ju tänka utanför lådan, och det är inte lätt. Det är mycket svårare att hitta och tänka enkelt och hitta den enkla lösningen än att gå ner en liksom komplicerad väg. Så att förenkla någonting är ju mycket svårare än att göra och tänka kring ett problem på ett komplicerat sätt. Jag kan ju bara prata för mig själv och säga att jag är ju väldigt duktig på att göra livet och vissa problem mera komplicerade än de behöver vara. Att förenkla saker är oftast väldigt svårt. Man måste släppa taget om väldigt många idéer man har. Vi måste inte bara på ett personligt plan försöka hitta hur kan mitt liv förenklas? Liksom, vad kan jag skala bort som är onödigt för att få mera utrymme i våra liv till det faktiskt sånt som är väsentligt, det som är viktigt, det som vi vill ägna oss åt, men även samhället liksom. Och då hamnar ju väldigt mycket om, återigen, vem är det som gynnas av att saker förenklas? Och det är ju inte industrin och liksom de här makthavarna som vill att saker är komplexa. Deras bottom line är ju fortfarande att tjäna pengar på att sälja komplexa lösningar på kanske ganska enkla problem egentligen. Om man tänker på det så, då kan man plötsligt liksom börja se saker i ett helt nytt ljus. Jordbruksverket gick ut med statistik här om dagen, eller nyligen, att lantbruket i siffror. Mellan 2020 och 2022 så minskade andelen lantbruksföretag i Sverige med 4%. Den största ökningen var blandade jordbruk med djurhållning, vilket är den produktionsmetoden eller den liksom form som är egentligen bäst för att kunna sluta de ekologiska kretsloppen. Det är de specialiserade gårdarna som är mest beroende av inputs utifrån. Har du inga djur som kan gödsla dina marker, då måste du köpa in näring och liksom i form av konstgödsel och så utifrån. Så väldigt tråkigt, 4%. Så hur ska man då uppmuntra liksom fler att vilja ta mer ansvar för sin matproduktion? För i det långa loppet med klimatförändringarna, det det ställer till med i olika delar av världen, och hur ser Spanien, södra Spaniens möjligheter ut egentligen att fortsätta sälja liksom vintergrönsaker till våran marknad här uppe? De har ju enorma problem med torka och det kommer ju bara bli varmare, hetare och torrare där nere. Man undrar ju liksom hur länge
kan man verkligen förlita sig på de här systemen vi har byggt upp? Och min slutsats, ju mer jag tänker på det, så är min slutsats nej. Det här är väldigt sårbart och det är alldeles för få människor som försörjer för många med liksom metoder som förstör inte bara ekosystem och liksom våra matjordar, utan det förstör liksom samhällen och människors liv helt enkelt. Framförallt småskaliga liksom lantbrukare, skickliga, kunniga som vill finnas med i det här men som knuffas ut, konkurreras ut. Man återkommer ju hela tiden till vad är trygghet och vad är ett liv som jag känner är värt att leva. Jag har länge gett upp på att försöka bli liksom stor, fixa mera mark och ha mera djur, att köra det spåret. Storskaligheten är inte det som vinner, utan det är det som förlorar och skadar mest i slutändan. Så då gäller det ju att man frågar sig, hur kan man både inför sig själv med den struktur som vi har och det system vi har idag, hur kan man överleva den här tiden fram tills att det på något sätt blir en ny matrevolution, eller att man hittar ett nytt system som är mer gynnsamt för människan liksom, och för vår icke-mänskliga värld. Vi har låtit den osynliga handen bestämma alldeles för länge och för mycket här när det gäller en så viktig sak som mat och hur den tas fram, och vi måste tänka om och tänka nytt. Ju mer komplex någonting blir, ju mer förslavad blir man när man är en del av det där. Så onödigt, när vi kunde ha skapat ett helt annorlunda system som var mycket bättre. Men enkelhet, jag tror det är en bra väg att gå. Hur kan man skapa ett enkelt liv för sig själv? Behöver man alla de här prylarna som man har? Behöver man de här dyra bilarna? Behöver man de här dyra maskinerna? Hur kan man hitta vägar framåt i det här? Och grejen är ju att vi har aldrig varit här förut. Så vi måste uppfinna den här vägen på egen hand nu. Men vi har ju varann. Det är det som är bra. Det finns ändå hopp, tror jag. Så. Vi ses. Hej.